Elfsborg måste vinna den här matchen om de ska hänga på Kalmar. Det går inte att tappa poäng i sån här match. Och då kommer ju Anders Svensson högre upp. Löpare så att säga, de kvicka. Inte minst Löfgren. Bayrami med inlägget. Colin Burns har väl inga bekymmer med det. Och han får ganska gott understöd av Robert Jo när polacken Slavuta har varit småskadad. Omkull, spelet fortsätter. Denny Avdic mot Bayrami, men Burns är tidigt ute. Synd, de har haft ett par sådana här lägen i Elfsborg när den här sista avgörande passningen ska komma i djupet här, men slarvar lite på hårda passningen. Där ser vi Avdic chip så att säga. Ja, Wilson blev mäkta upprörd över någonting. Burns ut och plockar i sparken från Ishizaki. Men det är ju vita som ska ha den varningen om de ska ha den. Tog bort bollen av Sebastian Johansson, inlägget mot Anselmo. Och då Colin Burns ut och plockar. Tycker Halmstad har börjat matchen bra här och fått fart på benen. Framförallt, vilket är viktigt, så man den med bollen har passningsalternativ. Stauskas med inlägget. Det är ganska bekvämt för Colin Burns. De är för höga. Det tar för lång tid så att säga när den där bollen kommer ner. Så pressa in dem lite. Dauskas ligger kvar där uppe. Sebastian Johansson med nästa inlägg. Återigen är det en sånt där ballonginlägg. Ingen kraft, ingen fart i dem. Här ska vi se straffsituationen. Det ska vi inte. Görlitz. Bra slagen. Och här har det mycket plats för Tommy Jönsson. Han är väl på den, Colin Burns. Tommy Jönsson. Så när att han alltså blir målskytt andra matchen i följd. Och vi har alltså 2 stycken Halmstad-spelare som är fri här till vänster. Både Texas och Jönsson hamnar i bra lägen här. Och när bollen kommer så helt rätt utav Jönsson. Görlitz slår bra frisparkar och det är väldigt nära att Anselmo gör sitt 3:e mål. Härlig touch på bollen, Mikael Görlitz. Så mycket boll hittills i matchen. Jag trodde att Ljungskile skulle backa hem lite mer än vad de... Colin Burns, den amerikanske målvakten, har hållit nollan 4 gånger. Hans kollega Slavuta har hållit nollan 2 gånger. Och Colin Burns har gjort bra matcher, men emellanåt så känns han inte helt stabil. Skottläget. Nu kommer in mer i matchen och har haft väldigt lite boll på sin högerkant. Den enda som tycker jag har varit bra hittills i Göteborg, det är... På nytt. Följer med, kommer till inlägg. Bra gjort! Och det ger möjlighet för Robin Söder. Ja, som Erik Lund här, som gång efter annan fyller på, får yta. Har en bra position också, både vänsterbacken och högerbacken i Göteborg. Nu kommer läge och det är så nära att Wembloms passning till Söder går fram. Här kommer inlägget mot bortre delen och där är Colin Burns. Inlägget från Alexandersson. Men ett stabilt ingripande av Colin Burns. Kondaponi, ska han få sista chans? Som Torgelsson har redan varit avstängd en gång.
Hjalmar Jonsson mot Burns. Jonsson när han ger Lövgren en liten knuff i ett tidigt skede. Wemblom fram mot Hysén. Colin Burns i långtiden. Och ändå till inlägget som är bra. Leinar nickar undan. Nästa inlägg mot Ranegi. Och Colin Burns. Som har... Och att vinna mot de svenska mästarna. Kanske den största sensationen någonsin. Hjalmar Jonsson med frisparken och Colin Burns. Vi spelar på övertid. Bra speluppfattning. Från vänster en gång. Det var ju en ganska bra första hörna man hade från höger. Här kommer den hårt in och skruvar den i nyperna på Colin Burns. Lite för nära Colin Burns för att det skulle skapa någon problem för Ljungskile. Det blir fortsatt in i tralt. Ja, Burns högst på den. Det var ganska farligt just chips. Boll mot Heinz. Igen att Fredrik Jensen är väldigt stark i närkampen att hålla emot sin försvarare i ryggen och även Jensen gör det riktigt bra som når högst. Lögen i kamp med Bengtsson. Kitic. Nu slår han hörnan igen. Lagkaptenen i BP, den kommer här. Colin Burns. Ja. Jag tyckte att det var en bra hörna, men det var ju klistrat från Colin Burns. Ingen boxa bort den där eller, utan upp och plocka ner den. Ljungskile väljer en man i muren, Sarkovic. Rönneklev. Bra knorr på den bollen. Colin Burns attackerar utav Russell, kniper bollen. Full kontroll över den faktiskt. Den gode Colin Russell. Så se här om han försöker att greppa eller om han... Ja, det gör han, men han är bra kontroll. Det är ju tät arena, får man inte säga att det är ganska öppet på. tränarna gapar på spelarna, vilket också är ganska unikt. Colin Burns, tror han tar undan Slavotka nu? Nej, knappast. Så är det Colin Burns, alltså amerikan, som är jätteglad, och han hade ju lite turen på sin sida också när vi tänker